God kvöld og velkomna her i kvöld til Kaffe MK. Stort til å søtja, jeg vet ikke så nekvar som vi møtta i kvöld. Det har vært så i kvöld at Lisbeth kommer først at Portelja og Sintur, så for det er Elisabeth Poulsen. Lisbeth Olsen her fra Klagsvøk, ditt må ikke kjenne henne. Kan du reise deg opp her, så jeg satt og søtja hvor det er, så ikke. Og Elisabeth kommer til å si henne morgen om seg selv og øsne. Og Elisabeth Poulsen. Elisabeth fra Skala. Og vi møttes først i 90-tallet. Da kom hun som volontør ut til åkken på Svana. At hun ikke visste dronjen til åkken. Og Elisabeth er akkurat nå kom natter på Svana. Nei, i Etiopia. Så det var spennende at vi får høre henne øsne. Og så kom jeg å si når jeg tar sammen om, og så får vi gjøre kaffe. Og at han har kaffe, så får vi møtes etter, så får vi øyne at ta oss sammen, og så øyne kan se noen spørninger om det evne som vi da har fremme i kveld. Men vi får og gjestene begynne å synge nummer 22, Guds kærløyke, og jeg får begynne å kunne synge vel vi til vi tar unger musikere. Alltså ångar är instrumenter, men vi tar nekvast verkliga sangsämtdömer. Vi får at lette kvalitet, og vi har en senter. Jeg går i himmelske god og feir. Jeg tar ikke fire at vi er så mange som er kommet sammen her i kvalitet. Og feir så byter jeg så innelig om at vi måtte være vi og oss som skulle bære tøtt år frem, og østene tan ræma verreløyga hos andre hevada. Feir byter så innelig om at vi måtte tale til dere gjørste feir og dere sinne. Så det så vidt konstanta som tunne røska feir. Feir så bytes innelig om at sikna kvalitet for kun enstakan, og vi tatt der fire atle tunne sikning til okken som byggva her i fyrjum feir. Men feir hjelp okken og lær okken omgandig at teka alt for givet, og lær okken å få det eie som suttja og isne neina og i okkar egna land. Takk fyr i alt. Amen. Og Arne Lisbeth begynner, så skal vi synge nummer 622, men jeg skal lese et vers fra Jesaja 8:16, og han sier så is, lær jeg gjøre det gode, legge den da til jeg som rett der, hjelpe nøystøtten, fremge retten til feierløsningen, løsningen, og verge mal åndsjoner. Det er det som vi får være sammen om kveld. Det är att kunna vi välja ånger, böt och kvinnor som är utifrån agent. Eller skulle vi vara här för att sitta händer och faun och vi kunde inte göra något. Vi får synka 16-20, göra synt du kanst. Oh.
Ja, hej allesammans. Jag heter Lisbeth Olsen och jag kommer från Sverige. Jag är bott här i Klaksvik i 24 år och gift med den mest underbara mannen i världen. Han är stor och han är flott och han är läcker och klok. Så jag har faktiskt ett pärleliv. Jag arbetar som sjukrasyster på en kirurgisk dold här. Och det är också världens bästa arbete. Hilda har bett att jag ska berätta om en bok som heter En kvinnans pris. Det handlar om en kvinna som heter Somali. Hon är från Kambodja. Född och uppvuxen där. När hon börjar berätta så är hon en 5-6 år är hon, och hon är föräldralös. Och hon bor hemma hos en bestemor. Men när det går några år så försvinner denna bestemoren och hon lever ensam. Hon bor i en sån liten landsbygd som är en 12 stycken såna bambushytter som är. En 12 bambushytter, och där bor det, de flesta bambushytterna bor det en flera familjer, men några som var det bättre ställt, de bor ensamma. Men den här flickan, hon har ingen som bryr sig om henne. Hon sover ute i en hängkoja och ingen ger henne mat eller någonting. Hon får klara sig själv hela tiden. Och när hon är en 9-10 år så blir hon i princip såld till en gammal man som kommer förbi, och han säger att han är i familj med hennes pappa och han ska föra henne till den landsbygden där pappan kommer från. Och hon tror att det är sant och hon följer med honom, men när hon kommer dit så visar det sig att han bara utnyttjar henne. Han lejer henne ut till andra människor för att hon ska arbeta på risfälten och hon ska ta och hämta vatten. Och hon arbetar dygnet runt för den här bästefaren. Och den här bästefaren, han har både ett alkoholproblem och han har spelar. Så han stiftar en stor gäld, och för att kunna betala den här gälden så säljer han den här jäntan, och hon är turtjär, till en köpman som han säger till henne att hon ska gå dit och köpa olja till lampan. Och när hon kommer dit så är mannen ensam hemma och han tar in henne på lagret och våldtar henne. Och efter han har våldtatt henne så misshandlar henne. Och så när hon sen kommer hem till den här bästefaren då, och helt förtvivlad, och hon vet inte egentligen vad som har för sig gått, så blir hon misshandlad av honom därför att hon varken har olja med eller att hon kommer för sent. Och så fortsätter i princip hennes liv. Dag ut och dag in så blir hon alltså, ingen lägger någonting i henne, ingen är god vid henne. Hon får klara sig som bäst där, och när de ingen mat har så går hon henne bäst och letar i soptunnor och sånt för att få tag i någonting att äta. Alltså den kommer så fasansfull, den här bogen. Jag sa till Hilda, jag kommer inte att klara läsaren. Alltså, men så Hilda sa, den blir bättre. Vänta bara, ge dig ett hål. Det blir annorlunda. Och den här jäntan i alla fall som... Nu har jag själv varit i Kambodja också och varit och sett, men alltså när man kommer ner där, som även om det var inom missionsarbete, så man ser bara vad ögat ser. Alltså man har ingen aning vad man ska titta efter. Men jag menar, när jag kommer nästa gång så kommer jag ha en helt annan syn på förhållandena där.
I alla fall den här jänten, när hon är 14 år så blir hon såld till en man, till en soldat. Och han är nog en 25 år den här mannen och han är mycket våldlig. Och han våldtar henne och han missar henne dagligen. Men det enda som gör att hon överlever det är att han är ju utsänd till olika ställen. Så han är ju inte så ofta hemma. Och en dag försvinner han och han kommer inte tillbaka. Och för att hon ska försörja sig så börjar hon arbeta på en klinik som är alltså en medicinsk klinik där de... Alltså hon kallar sig nästan jordemor mot slutet för de hjälper till. Fast de ingenting kan så hjälper de kvinnor som ska föda. Och den här bästa faren han fortsätter att komma till henne och vill ha pengar. Och när hon inte kan ge honom pengar så säger han till henne att de ska föra in till en av de stora byarna. Och där säljer han henne till en bordell. Och i den där bordellen där så tvingas hon då liksom att ja, hon har inget val alltså. Och de männen som missbrukar henne, det är inte sexturister utan det är vanliga kambodjanska män. Det är alltså poliser och alla, de har alla sorter av yrken. Det är poliser och lärare allihop alltså. Och alla är mer eller mindre våldiga. Hon får utstå alltså att hon blir slagen och missbrukt. Och på den här bordellen någon av de här bordellerna som hon är så finns det små barn som är ner i 5-6 år. Och därför att de männen tror att om de har sex med en sån ung jänta så blir deras hud ljusare och de blir klokare och allt blir mycket bättre för dem. Så dessa små jäntorna, de jäntorna är sålda av mammorna och papporna och bästeföräldrarna och onklar och allting sånt, de är sålda. Och när de då får tag i en sån här liten jänta på en 5-6 år så, och köper henne för $1,000 så har de rätt att bruka henne i en vecka. Och missbrukar henne om att. Och när de är lio med denna jäntan så förs hon tillbaka till bordellen och då sömer de henne atter. Då syr de igen henne igen. Och på många ställen så bor dessa barnen i små burar. Och när det såret då är läkt igen så då säljs hon vidare. Och så kan hon göras, alltså 5-6 gånger kan hon säljas vidare som oskuld. Och sen när hon inte klarar det så säljs hon vidare och så blir priset mindre och mindre till att det sist kanske bara är 5 kronor för att ha sex samma med henne. Den här jäntan, eller Somali här, hon är i alla fall, hon är mycket intelligent är hon. Och hon förstår att enda sättet hon kan ta sig ut från detta här och slippa lös. För den här bästa faren här, han fortsätter att stifta gäld. Och hon ska fortsätta att betala av på det här genom att ha alla dessa männen. Men till sist dör han i alla fall. Och men då har hon fortsätter i alla fall säkert ett år efter det att betala tillbaka på henne gällde. Men så upptäcker hon, tänker hon, enda sättet för henne att slippa ut från det här är att hon träffar en vit man eller en utlänning. För då slipper hon från det. Och det gör hon också småningom. Hon träffar en man som är nere som en nödhjälpsarbete. Och han är snäll, han är tyskare denna och han är snäll med henne och allt går bra alltså. Men sen när han får tillbaka till Tyskland så får hon lite pengar på honom. Men då har hon i alla fall klarat sig så pass gott så hon behöver inte arbeta på bordellen på samma vis som innan. Hon kan liksom köpa sig fri. Och när hon då har... Så upptäcker hon alltså att då börjar hon arbeta. Alltså hon har fått en helt annan status nu. Nu är hon alltså en vit mans kvinna. Så då kan hon då, så nu börjar hon gå runt på hospitaler och sånt och hjälpa dessa stackars jäntorna som kommer från bordeller och delar ut kondomer till dem och berätta för dem var de kan vända sig för att få hjälp. Och sen träffar hon en man till och det är han som liksom ändrar i princip hennes liv för att
Alltså de gifter sig, de här, och han är fransman och han hjälper henne att starta. Hon förstår att hon, det är inte nog bara att gå runt på kliniken, utan hon vill ha någonstans där de här stackars jäntorna ska kunna få en tillflyktsort och kunna få, ja, alltså ha någonstans att gå, för de har ingen som bryr sig om dem. För de kan inte komma tillbaka till sin hembygd, för där är de utstötta och de har ingen. Och kommer de till, rymmer de ifrån bordellen och kommer hem igen, så säljer mamman kanske dem tillbaka igen. För de har ingen som bryr sig om dem. Men i alla fall så hon startar då olika sådana här de centrum där de kan bo och få gå i skola. Och, ja, det är en verklig solskenssaga mot slutet där det, som hon klarade. Jag tänkte bara läsa här mot ändan det här. Det kunde varit en tragisk historia. Det är den också. För mig är den emellertid, och kanske framför allt, en inspirerande och smuk historia om en kvinnas modiga kamp. En kamp som ska kämpas. Och en kamp som flera av oss som är nödda att kämpa samman med henne. Varendaste dag säljs kvinnor och barn till prostitution runt om i världen. Det är den moderna utgåva av slaveri, och det är lika så häskligt som slaveri alltid har varit. Och nu föregår Samuels hudlösa självbiografi i huvudsakligen i Kambodja, med människohandel, våldtäkt, mord och våldig undertryckelse av vissa kvinnor och barn finns städ över hela världen. Vi väljer kanske att lucka ögonen för det, men det ändrar inte att verkligheten är som den är. De flesta av offren är offer för sexuell utnyttjelse. De flesta av dem är kvinnor och många av dem är barn. Några av dem säljs till prostitution av deras egna föräldrar, systrar, bröder, bästeföräldrar, tanter och onklar. Andra lockas bort från deras familjer under påskudd av ett ertaktat jobb fjärn från hemmet. Du och jag kan välja att ignorera en global tragedi och en brutal vedervärdig förbrytelse. När det gäller Somalia har hon inget val. Hon kan inte låtsas som att kvinnor och barn inte säljs, terroriseras och mördas dagligen runt om i världen. För hon vet att det sker och vad som sker. Hon har stadigt ärren och det bevisar de samlösa nätter som minner henne om det. Därför prövar hon att rädda så många offer för missbruk och människohandel som hon kan. Men hon har bruk för våras hjälp. Hon har bruk för att vi ändrar våra sätt att tänka på. Och mest av allt att vi ändrar våra drängars och mäns mentalitet. Att de inte längre finner att det är naturligt att misshandla och missbruka kvinnor och barn för deras eget förnöjelses skull. Hon har bruk för att kvinnor ser annorlunda på dem som har varit med om det själv. Hon har bruk för att regeringarna handhar det lova som det själv har underskrivit. Hon har bruk för att alla säger ifrån till fördel för dem som inte kan. För de är tvungna att tia stilla för att överleva. Kanske för att de inte vet om att de har rättigheter. Eller för att allt kan vara för sent. Därför är det så viktigt att vi som har söner, att vi lär dem att behandla deras kvinnor ordentligt. Att vi inte tolererar att vi har män som sitter och surfar på pornosidan och sånt där. Det ska vi inte tolerera. Vi har rätt att de ska behandla oss som likvärdiga människor. Och allra helst måste vi lära våra söner det. För det är där det måste börja. Det måste börja med de unga. Tack för mig. Det är helt i ordan att våra känslor kommer fram ikväll. Det här ämnet som vi har vidgör ikväll är otroliga. Ser du lite? Det är trist, det är värdelöjden. Och omkring det är alltid att jag är ganska blivit förhörda.
förhärta på tamma där är härta, inte förhärta. Steg ju just när på en sån igår. Möttes den första fär och i Botswana ska det komma arbeta. Vi kvinnor som och gott på någon som var teaching over Botswana. Och jag minns ofta att jag i korten i Monrovia. Då kom när i Gaborone, då kom oftast den här sangren till mig. Krossaren, krossaren, öll mun ära vere. Tidligt här i himlen, bättre pris från vere. Jag var inte kvöj att hans sangren ofta kom till mig. Och helst då vi skulle ha lojverja, det här vi skulle också ha. Då jag tar vare vanta mycket arbete. Då var det också det här krossaren, krossaren. Så det är nog, alltså det låter som, jag följde som att nu synger vi kristna sanger. Och så ska vi snacka om det här. Alltså, är det något god till? Alltså, för är god till allt det här kan hända? Alltså, flutsch in och göra antalet och en av antaliga bobbler för att kunna det här. Det har vi ofta sett med spårningen. Men jag tycker med det här, om jag inte har den antaliga förningen, så är det släckligt än kunna klara det här just nu. Och då skulle vi föra synka en sang att Arun Elisabeth kommer och det är 1633 av värda bäst ögon som vi kunde åka bäst ögonast ögon. För jag säger tack för att er bojna kom här i kväll, KFMK. Det är roligt att vara samman med sådana ekon kvinnor. Som helt annat så är jag akkurat kommit att ur Etiopia för att köla att det kallt att komma att följa. Men när vi är bara här tvär vikor så är färja steg att ur Etiopia. Det var så att vi inte kunde få luncha vi som måste ut ur landet. Så tog jag er vid hemma. Men i färja steg att ur nästa månad. För det arbete jag vill göra här som är som ska fortälla sin rum. Men allra först så får jag att läsa ett skriftsteg. Och nu börjar jag fortälla och visa några få minuter. Skriftsteg är i oratöken Salomons och det är i kapitel 31. Och till vers 8 och här ständer. Lät upp muntun för din maläsa för säk allra torra som nästad är. Och till detta här som är för att ta sig sin rum i kön, kvart här vi är i förhåll till att föra ut och hjälpa människan. Vi har sett starv att de ska till öppna med könen som Hilda och Johannes och är oss ni har varit samman om i 50 år som Hilda nämnde. Och i det har vi faktiskt volontörstatus, men jag har näkat vid undervisning. Jag har näkat att göra vid de unga som skulle uppläras. Kyrkjan och Etiopia, Mekana Jesu Kyrkjan, hon har en prästaskola. De har teologi av bachelornivå. Men de unga, eller de som läser, då var så öjligt längst. Så de skulle ha hjälparfag. Så jag undervisar enskom. Jag undervisar oss en dansk och trobarbetna. Och dansk och bötna som gänga amerikanska skolan och nu i Addis Abeba. Men omframt allt det här, så är det oss nu vi och i Emeskon som handlar om kvinnor och bötna. Jag finner möjligheter för det, nekvunna tajmen som här var trångkår. Jag vet inte om du går fra här uppe. Kvinnor i Etiopien, där har alla tajer haft tungt och sträva liv. Kvinnor har inte källan huvudan status, det är ett land där som män är rå. Det är nekv som kan göra spektor och det är nekv som kan brötas i förhåll till att män skulle huxa övelse. Och jag vill säga, ja, men det är en kultur och man kan inte färre in och bröda en kultur. Men vi som färre in och arbetar vid den här tingen, vi säger ju man kan. Det tar tid och man ska ha mig ut, men det ber till. Jag har valt att inte få mindre vi.
Ja, jag har gjort några få myndigheter om kvinnor i Etiopien. Det som jag har lagt mest till utom är samma vid en ärare norska kvinnor som är volontär. Och här har vi i Etiopien varit öjla lite just vid det som heter mental health, alltså den salarliga tillgången till hettar att få hjälp för ökvart. Kvinnor, nekvar unga jätter och östen dronjer vara för större avgängse sexuellt. Nekvar av jätterna vara sälta ur landsbygden och in till byen, här där skulle arbeta av bordeller och annars vara sälta av göttene. Man räknar vi att bär i Addis Ababa, här byggfar 5 miljoner människor, och man räknar vi att ett av 5 miljoner är då minimum 100 000 göttebött. Och jätterna här i ödlån aldrig, höllt ni i 3-4 år aldrig, tar livet av att vara sex till män. Man blir pura chockerad när man kommer och ser hur så bäck så gärna näckorna är hos man är. Och jag också östnade att när man fär borstar ut i världen att arbeta så är man, alltså, man missar möten med som i början då man inte kan ta passa. Är näckor god till? Är det rätt att det ska vara så nöjdsyrkeligt? Som övergångar bött, som övergångar kvinnor. Men det är också så tydliga och i förlöpen och när man säger varska att nu är nog rätt, nu må vi för att lära oss. Kvinnor i Etiopien, där är det fantastiska. Där har vi en vision, där har vi en ökad vilja. Men det är inte alltid så nätt att ta in och komma i köken om vi tog som där vilja. Då här är det det som vi säger i anledning att männen tar det av sig kvar och ska stanna. Nu får jag färdiga. Jo. Störst tala av kvinnorna och jättorna. Det är kvart år själv till skötslämna. Vi känner att det är en problematik som är runt alla världen heter. Ja, man hälter att när man kommer in från småbygden så kommer man till att leva i luxus till Störbyn. Men det som är det är att det är ofta är inte en luxus. Det är inte arbetet att få och inte steg att bygga. Och det är närmaste vävren för kvinnor till er att sälja sig själva. Inte tror jag att jag vill det, men det är en annan grad här. Då kvarfär man med och kvarfär man i, alltså hur ska man överleva? Nekvbörd, vi har östene missbrukt. Det är helt normalt att man ger sig innebörd. Och i hela tiden jag väljer steg att trycka mannen nu. Och här är vi värvisar, vi sammanvisar norska kvinnor. Jag vill runta skolan i Muskonstånen och hugga efter kossa. Huxar man, kossa fär man vid bötten och kossa upp älma bötten. Vad gör man vid det? Och det är nekvar forskjelliga institutioner, det är nekvar organisationer som är kommit till Etiopien för att arbeta i Muskonprojektet. Men det som är helt för av och värsta är en organisation som är stor. Det är innanför katolska kyrkan hon vill donera. Det är en skola, han är 2500 nämningar. Vi är aldrig någon från 5 år och så upp efter. Det är det som vi kallar Don Bosco Project. Och här säger hälsosystern att vi tar arbet som kommer i skola till oss. Vi är sexuellt överförd om 20 och det är 5-6 år gammal. Vi sitter ofta när arbeten är så traumatiserade. Det är så illa fyra, men det tror jag att det är så utförsande kunna agenda. Och ofta nu tar man stöven någon, alltså här är det så fatakt, här är det ofta när det är utbrott. Hända kvinna, hon är du Molo Fakir, henne har vi mött. Henne har vi faktiskt fyllts vid ut i några forskjelliga projekt runt i Addis Ababa. Väldigt intressant kvinna. Hon har hjälpt i hundrat av vissa kvinnor av göttene. Hon gör allt för egna råkning, alltså hon får inte pengar, hon inte stolar nära samfrån. Men det är bara folk som hon möter, alltså oftast europeer, skandinaver och så vidare, som får hjärsta för att sitta till arbetet som hon gör. Henne har vi skönat det, jag sövande henne är att hon blev en kristen. Och i Etiopien är ortodoxa kyrkan han rående. Men hvis du først fra å være ortodox og til å være kristen, så vil du ofte sette ut av familien. Og hun ble kristen, og medlemmen kordet henne ut, og han sier, «Ja, mer skal du ikke være, og du skal tenke bøttene ditt der». Så hun levde faktisk av gøtene, og i morgen et halvt år, vi fyrer bøttene. Og det var en kapp å få til mat og så videre. Men familien kjødde vel helt ikke vidt av henne.
Så en natt med henne la oss vel, så hørte hun omkring sier vi seg at nå skal du føre ut og ete sammen med henne som ikke er gøtene. Og hun sier at det var henne jeg kattel til å få et hjelp av kvinnen. Så hun visste selv hvordan det var, litt av bensjen ute av henne. Og man har omkring trygt, det er litt av pura hjelp av slags, mammer og bøt, sover rundt alle stedene. Og det er det som man får mest sjokke av da man kommer til en større by som Addis Ababa, at de bygger sånn ikke ute av henne. Det er litt i midten alle bilene. Bøttene renner rundt. Det har jo ikke klær av kroppen. Man tror ikke bare kan dette være sannhet. Hentene her kvinnen, hun har hjertet for i øren kvinnen. Og hun gjør et avalmyndelig og største arbeid. Hentene mynden har vi kallet søvende om VB. Heter en jetta som vi møtte av i noen prosjekter. Det vil si at det er italske nonner som har vært i Addis Ababa i 40 år. Det har hjulpet arbeid ved spedalskene. Men jeg tror at det er en område her folk er så fattig, så var det ikke bøtt som var elvere til dere. Her foreldrene kanskje er det i et eller annet, man ikke vet hver man skal hjelpe dem. Og jeg var begynt om å komme ut og hitte etter reserjettene. Og jeg vet om jeg kunne hjelpe til ved å finne ut av hver kanskje folk det. Så man sier at hun var handikappet, altså salerlig. Og jeg sier, jeg vil gjerne komme, jeg vil prøve ikke etter at jeg prøver ekløyene, og ekløyene som jeg vil til ekløyene til et annet barn som jeg arbeider ved. Og det viser så, og i alle disse ekløyene, så viser jeg at hun er så øyelig traumatiseret. Og i sånn forløpet nå, så kommer det seg frem at hun er seksuelt misbrukt. Og det er ganske pappen, og jeg bygger fire bøtene sammen med pappa nå. Det er jenter, og mammaen sa alle 20 kroner flott omkring den. Og man finner så til at hun er jentene ikke brekk. Hun er ikke retarderet på nærkene som helst maten, men hun traumatiserer og til at hun er misbrukt. Så man får foranstalt at bøttene vil ikke kjøpe pappaen vår. Så kan man begynne at hjelpe sin her bøttene, sende deg av sted i skolen, hjelpe dem om kjødom og mæt og omsorg. Og øyne kjøtt så ser man hjemme vårt og kvært, kærløsjen til det som bryter fra. Ok, godt, yes. Og et nytt liv heter en jenta som øsne tidsen inne av gøtene. Hun bor ikke hos en mulig fakir. Og hun er kommet ur en landsbygd her i foreldrene og seltene til Størrebøy. Men her er hun bo. Vi nekker ikke var, bare klarer seg selv. Men nå er hun tidsen inn, og hun får et nytt liv. Vi tar at hun jobber til selv til hos noen, men hun finner ikke livet kommer i skolen. Og hese jentene, det er være alle lærere et handverk, altså hese kvinnerne som man teker av gøtene. Man kan ikke bare teke der av gøtene som ikke mår. Man lærer der handverk, man lærer der kanskje at veve, man lærer der at flatte kurver, kanskje frisørfag, så at jeg kunne få en liten forretning og klare seg selv. Det var akkurat som første av mynden begynner vi at jeg sitter en kvinne i sin egen teforretning eller kaffeforretning. Ja, man røyner at hjelpe dem til å være selvstendig, og at lide deg ut fra gøten. Jeg vet ikke, nå kan jeg bare kjøtte, som du sa til, så det er faktisk fokus man har. Den kvinnen som bor her, som er bygget, vet du nå bygget, hun arbeider ved en prosjekt i Hjørste 20 år, vi prostituerer en kvinne. Og det sørste 20 årene har hun hjulpet 400 kvinner av gøtene. Til at jeg var et helt annet liv enn til at livet var i skøttelønner. Og da man hikker etter henne, så ser man til at hun er en kvinne som hun arbeider herst, hun er arbeidsånd, og hun er hjertet fire. Hun er hjertet fire av menneskene som hun bor sammen med. Jeg husker etter året som vi begynner vi, lett opp munnen til en fire henne maler seg, fire sætter alle at høre som nøyster dere, så kunne vi ofte også si, ja, men det er vi kunne ikke gjøre oss noe. Men hvis vi også kunne om, så vet vi at vi kunne gjøre oss noe almindelig noe. Da vi kom til følgerne og i og gjettene, først har vi sagt at det er akkurat som at følgerlandet støvsuker for i året. Her er så pent, her er så rønt, her er nesten noen biler, og man skal løyde lønge om man ser folk av en. Vi känner att färger är så öjliga röjnar och så snöckar. Alltså det är bara en sån kontrast till att man bor i en miljonbo som att det är allt är
skite, folk pissa vennom, de kukka vennom, de byggva vennom. Og de gonger ikkje for å bo, altså det var ikke utan at folk halde i bøyne og der bytta. De lever ute av vennom, her så nøyarslig. Og så kommer man alle følger, og så snakker folk stadigvæk om det samme som de snakker om for ganske trim og mann, så igjen. Og jeg sier bare kjente, mann med krelkvåten vil ha kommet på plass. Ikke annet, det er ikke som det var, man har sett en pauseknopp, så tror ikke man pleier etter. Ikke at jeg mener at det er noe galt, vi følger om. Det er et fantastisk land, da ser man da man kommer etter, da man vil borte og så kommer etter. Jeg vet hva det er så godt, ikke annet. Jeg vil lukke å finne en av sørste min frem, kanskje det er ikke den neste min frem. Ja, øyne etter her man så har han vært ting, her. Heter inne jo hos Mulu Fakir. Her har hun kvinner, alle mulige kvinner, som hun sitter og lærer at gjøre kurver, der veva pepper og så videre. Så hatt at luttla pette inn i en ordentlig fatak om bøyling, faktisk det steg som gjør luttla ut til kvinner. Veldig inspirerende, jeg fyllte henne. Hun visste meg rundt i bøyning, og stolt hun visste meg. Hun fortalte meg en kone som hun har møtt. Henta her konen, hun har sovet og gjennom bildekket. Og tjejer. Hver jeg fikk at det var blivet myrt, så snukte hun inn og sånt området her som det selte bilet. Så her svev hun noe som bildekken. Så kan jeg stekke at det er sørste minuten alt som er. Jeg skriver her at vi tar og avbyrde djeva og lære, så alle kvinner om, eller så kvinner om alle om høyen, djeras fralser. Vi lever i en land som er så godt, vi tar finne ikke godt sår inn ved mjørmjølsene, vi tar finne ikke sånne godt i følgen og i følgen. Vi tar plikt til å bruke oss om nesten. Vi tar plikt til å sette oss inn i hvordan verdens vi skifter for ære kvinner, hvordan verdens vi skifter for bød. Det er akkurat plikt som medmennesker. Jesus sier til at vi skulle. Vi er å sende ut. Vi er sendt ut som lampe mellom ulver. Også med TV2 som at hjelpe, færre ut at hjelpe, ja, men det koster penger. Ja, det er sannhet. Men jeg husker også når færre i dette landet her, det er sånn ikke valgsignelse i at jeg færre ut og jeg vil give. Også med TV2 færre ut, og nå har vi haft mine jenter vi, og jeg tver jenter, som er nå 18 og 14 år. Jeg kommer ut og så stander vi til å si, men hva skal vi kjøpe det? Altså, vi tog det ikke et. Vi vet om det unga med et som er. Så man følte hvordan det var svenger. Vi tog det ikke snakket ved noe. Vi kunne ikke spørre om noe som helst. Hva gjør man da? Man er ikke stor å snakke. Og alle disse tingene som er stress, da man flyter til noe land, da man ikke kan. Da er man lukket vidt til å gjøre noe mindre. Ok, så hjelper det er det faktisk. Hese kvinnen og hese bøttene, det her var ångan som hører deg. De kunne råpe som utgjør tøtt rommet, her ångan til å svære. Og i Addis Ababa er det gusset seg så at folk vet hver misjonsdøy er, de løyder opp misjonsfellesskaper. De løyder opp kvitt folk, tog de vet at de kvitt. Vi sier ofte at de halter videre sånne mobile banker, så de halter at de viser meg pengene. Men lukker så ofte så stendt man her og tenker, jeg får ikke gjøre det. Hva kan jeg gjøre? Jeg får faktisk ikke gjøre. Men Gud er så gøy, og han er kreativ, og ofte så får man noe godt hos Gud. Ofte så kommer man tanken, jo, hva skal jeg kan gå så kanskje gjøre og glese vattnet eller og en bit av breie etter lukker. Og jeg husker det her, vi skulle ha en jo, at vi kunne så overmyndelig enn jeg. Vi som kvinner som sitter her inne, vi har så størst potensial. Vi kvinner, altså vi er jenter, ikke akkurat mamma, vi er mamma, vi er ganske omma og lenge om oss. Den arven vi ber, og også det som hun nevnte som var først her, at lære sinene, at lære dere unge, hvor så viktig det er, at man er gøyere, at man vil leve rett, og at man ikke stoler avgående av kvinnen og bød. Det er en stor oppgave her. Lært opp montoen for henne må lese, for å seke alle dørre som nøyste der. Jeg har tidligere sammen med videoen til hun sier sånn jeg.
om att det här att vårt är inte små barnasmål, alltså som kan blöjta till hjärta. Och här ute, bötten är så fitt, det är åkar äggna och allt förhörs bötten och snö. Men det är akkurat som att bötten, det är jävla akkurat som man har nått av ögon. Ta du är samma med bötten och kjolta om du inte står att ta sig vid dig, så flänna dig och häng upp jag ögonen och vilja glömma mossa. Att det är mynden och på, att det kan börja ett nytt sommar och luven och ögonen kvar i människa. Så nu får jag steg att de första dagar, så det är spännande att sitta kvart och kossa. Men törren är större och jag får bygga att det kommer om här och med vi i bönerna. Det är så viktigt att det är folk har med bya. Det är så viktigt att Bergland är så gott, det ytterligare kan inte göras. Så tack för att du lustade. Tack för det. Jag får lite synder efter och kanske lite synder tojna att jag börjar att arbeta vid sådana här ämnen. Sådana här vid kvinnor. Och det är så att vi har ofta diskuterat det synder. Alltså, är det något värre i det än det vi är för? Alltså, är det här en växande problematik? Eller är det här något som alltid är värre? Och vi har inte ångat att säta. Du har inte hört svärat till kontor att jeg har ferast og synder i hver Egyptalandet. Og jeg husker jeg tar i hver Egyptalandet at det er fantastisk at jeg kan være her i 14 dager, 8, og så kan jeg ikke nøye og lente jeg ut. Jeg skulle faktisk snurte meg sted, og jeg har ikke lov til det. Snurte meg vekk fra, og fikk en privat taxabil til å køre meg nok så lengt. Og jeg lukket som kunne komme frem til hver utav hver, at det her som vi snakker om kveld, Jack Fyrs. Det kom Fyrs i alle stedet. Det blir en spørning om vi løyder det opp, eller for hittja hver er det her. Det yngste battene som jeg har opplevd, som jeg var vidt til å hjelpe, det var tre år gammelt. Det var nøytidje av en mann, og det var først i 15. da AIDS-problematikken kom fram. Og i Botswana var det så løs at mennene trodde at finger til fæter og jobbet, og helst så ung som gjør det, og en jomfru, så ble det frustrer av AIDS. Og det ble så løs at nedtøkketallet vokste så omedelig størst. Det ble simpelthen så høyt at vi hadde virkelig troblokket vi at hjelpe som kvinner. Så vi stannet av en fellesskap som heter Women Against Rape. Og vi begynte å arbeide og arbeide noen her. Og det var helt fantastisk som det vokste simpelthen uilande fer. Fra at vi var bare noen få som arbeidet her, så var vi opp til 8 folk som kom og arbeidet her. Og at det var for en øyneste dag, der kom folk, unge jenter som kom. Og de kom til åkken, de var til å komme fra skolen. Ja. Og de kom og forklare lærerne, for lærerne hadde lovet dem at de skulle få penger og klær hvis de hadde sex ved læreren. Og hvis læreren ikke betalte, så kom de til åkken. Det var så laven støy det var. Og det var så begynnelsen på akkurat arbeidet. Og ofte var det også så at vi var vant til, og så vi skulle ha løyverger til vi var ute, til at mennene var etter oss, til vi var en vant til mennene og østene til arbeidet som stod vi. Da vi så kom til Liberia, som vi arbeidet i det, så är det en Battenheim och dessa kvinnor som vi tar via till Battenheim någon här eller Bötten här till öll när de öll tidsen upp av göten ja. Så det Elisabeth snackar om och östen vid sexuell nöken som man har tagit dig från hem någon här så här har vi ett långt och Bötten som är ser traumatiserade. Näka Bötten eller att jag blir en ung där där som åker arbetar till att välja dig fyra då det är sårbar för trafficking. Det kommer folk alle døgnene, og det er vennene nøysene. Det er sånne underhåndsmenn
som kom och snackade vid ochkara böt och få dig att kidnappa av böten. Så vi skulle ha böten byggbande innanför hör, murar och snö. Och vi skulle alla tiden veta vad det är och det skulle inte ut östmöll. Och det är östmöll något som man ska vänja sig vid och det är något som kan vara otroliga och hon har lätt till att vi tar jaunan att det bara som är försvunnen. I Liberia är det så att kämta så ligger som in och genom mäntan heter vi att kvinnor ska behandla så läs. Så det ligger som så dags man kärbel som förut så det ligger som det blir en köffelja av så läs är det. Och bara för tre minaren så gärna UN är soldaterna är halta är inne i Liberia och i det. Men det är inte bara folk i landet som färdas ytterligare vid kvinnor och unga jäntor. UN måste sända 800 indiska kvinnliga soldater in i Liberia. Tog att de manliga soldaterna som kommer från ötland London tar vart och tar som nejtöka kvinnor och bara. Så det är slett inte London som vi kom in och jag vill ska minnas till. Alltså det är slett inte ett lokalt problem. Det är inte som Elisabeth var inne i. Det är mäntan. Vi kom in vid åkra kristenboen så det åkra mäntan. Så kom vi in och lärde sig. Det är ett globalt problem. Vi har öll har avbördat oss ner och vi kunde öll göra något. Ta och kvinnor är traumatiserade och har varit nekvig kreppe och tar så få böt östene och så har det reella torpet vi att hjälpa tar egna böten och så är det östene i Liberia att hvis man nekvig trauma så har man reella ring vi att geva böten den kärlöga som ska till och tog släpper östen ganska hästen är sex äldre agängren av forset och till män till kvinnor ofta kärva till orra och det styrste som ska till att välja att vara bad. Jag möter någon kvinna som säger att det är det styrste att stanna upp för dem. För exempel bara i Monrovia i Nutjär tror jag nu för bara några år sedan är det en å som ränner utanför Monrovia som kallar Baby River. Baby River är en å för kvinnor valde att bläka bötten i ånden och dödja helter än att männen kom in i den här rebellien kom in då tar tåg bötten till dem och kåkade där åt dig. Så det valde att bläka dig i ånden. Det är dessa kvinnor som är det som är mammor eller ommor som skulle värja sin egna bötten. Och det är kvinnor så traumatiserade så är det. Och så kommer det, och ofta så skiljer vi det inte, så kommer det till oss och säger Gåva, kan du inte ta det till vattnet? Så det är vita gott att jag har inte det som ska till för att hjälpa dig. Så det får en utbyggning, du vet vad det gör, jag ser inte hur ska jag till det vitt dig. Så det kan växa upp till oss. Och då stannar vi oss här ofta och säger okej, vi hjälper bötterna som unga mamma och unga pappa och jag. Men det är som bötterna till öja kanske den mamma, men hon är inte i stand till att hjälpa dem. Vi tar oss när de unga jocken som öja mamma och pappa, men av tog att krutsch oss när vi är i Liberia så blev det större gentner givna till herrhövdingarna. Och så tar jag krutsch var i steg eller tar runde och flytta och för hemmater så vill det föräldrarna inte ha vitt här att göra till nu var det här brukt där. Och så blev det utstött där. Och så kom det efter. Och vad gör vi så? Vi kunde inte säga, vi kunde inte säga vitt att göra till det här var en mamma och pappa. Nej, det här var inte en mamma och pappa. Och det är just det här som vi alla till den stand och vi gör att man så undervisning. Och vid östen undervisning och då det är skarpt så är det inte bara kidnappar. Så det är otroligt ringt att ta med östen att bära ut av vägen och så få veta att om de kommer vid åkken så kan de komma ett sted och så kanske få en ekor pengar och annat som det nu blir snutt vid. Och så passar det att stäcka lycka. Och östen
i Monrovia och Östene såläs och det är då näck på universitet och Östene barnaskolan att barnen och de unga kvinnorna skulle faktiskt ge sex till lärarna för att få karaktär och för att släppa vidare skola och att släppa in av högre skola. Det är faktiskt här vi stannar och tog vi här vid Östene och ABC sagt att det är äckliga nej och tjockon att det var skola. Så säger jag att det är skola här, jo det är skola här. Men skulle vi inte välja ett attali, skulle vi hjälpa så nej som vi kunde, så det är bäst om vi har skola i Östene. Så det är Östene en grund till att vi väljer som vi väljer. Så nu släpper vi jag vill ge oss till er nu, men till får höra till att sätta spurningar och till får höra till Östene att jag vill ha en parstra oss ner, men vi får nu att få en kaffemån och så får vi att komma in till er att lycka som att täcka sig med någon.
Ja. Nekker som gjør nekker spørninger, eller kunne huske seg sagt akkurat. Du vet, jeg vet om kvinner som sitter her og nå i kveld, til her var jeg opplevd nekker selv var jeg. Men vi gjør arbeid nå. Det er kanskje det finnes svære på alt når du sitter og tåser under kaffe nå. Jeg sier at jeg er mikrofonleis, så kan jeg godt komme ånda. Nei, altså jeg først vil si at jeg alltid er flott arbeid til kvinner som har vært her ute i kjørst, og jeg må innrømme for min motsakskild, så alltid er det tors først at altså jeg har hatt distansere meg fra at hun skal fortelle. Det er tors først at jeg har tilsyn. Det trykker vi andre av oss med. Det er alt som jeg husker jeg til å føre reflektere over, det er kvært vi tar med tikkene og kanskje ørene som fører ut uheter. Hver kvinne ble vidtjørt, eller vidtjørt på hendene hatt og bød. Og så hørte jeg, eller Mersle Hilda sier, ja, men vi tar hva, hva sier det da? Løyvakt. Men det en sikkerhet, det har en løyvakt. Eller hvordan jeg var løyvakter er. Jeg får en sånn bekymring for tikk om kvinnen som fører ut. Det ikke vant av mye for det ikke sett av løyve våre eller selv at kunne være risikere for å være utsett for jeg kan ikke. Eller vet man noe om det? Det er noe som er sett etter. Altså, det er jo kvinner alle sammen fra verden som fører ut. Hva er det her utsett for det? Det er også noe som er også sitt etter vi. Som er spørsmålet. Det er godt også med det. Jeg vet ikke om det klarer svære på en sånn spørning. Det går så interessant. Annars alltid at det er veldig interessant. Takk for det at du sitter. Sitt man skjønner jeg på etter evnen. Dette er jeg synes det ringte svære på. Tror at dette er nok øyne at du er tannpersten i arbeid som er av helt løgnsamt. Hvis jeg skal si det så vis. Og ganske tror at jeg har velget verst mine egne foreldre. Og gos er det at hun er i Botswana. Og hun er i Liberia, da har vi ikke helt det så løgnsamt. Noen som har vidt det. Så da har vi også haft løyvakt. Ja, det vant av mye affære. Og det er, vi først tok som man, er man bortestlige djerver. Og det er, det vet jeg, vi er i omkudøy. Men det er det at det du stender her, vi er under battene. Eller vi nøkker om battene. Og skal være det. Så er man ganske bortestlige djerver vi først, da man hykker atrettet. Men her er det ikke annet alternativt. Jeg var ikke om Lisbeth kunne svære sinter, tror jeg, at vi bør ikke i Øsne, som vi da lise. Her snakker hun nemlig Øsne om til hvordan vandet mye det var til arbeid. Øsne, det var arbeid som stendte ro i det. Prøv å svære litt sinter, Øsne. Alltså de blev hela tiden, när hon hade startat det här hemmet här för dessa jäntorna, så hade de hela tiden livvakt och de fick inte gå utan att de följde tillsammans med någon. För det var hela tiden folk som försökte få dem, få tag i dem och sälja dem vidare till någon annan bordell eller någonting sånt. Så, och hon blev också, hon, den här kvinnan som det handlar om, hon gick ju runt på de här klinikerna och delade ut kondomer och pratade med dessa jäntorna. Därför att det var ingen annan som brydde sig om jäntorna här. Och då blev hon många gånger hotad. Hon alltså, fick en pistol in i tinningen någon gång. Så hon var tvungen bara att också ha livvakter med. Men ibland är det värt priset. I början i östen här säger här för mävren från henne, han orskar inte att ha liv. Hon, alltså mävren, alltså han var alla dina viner vid henne, han stolade igen alla dina, men han måste föra från henne, han tålde inte att stanna i arbeten som han vill. Men han stadigväck viner vid henne. Ja. Jag har också önskat att man färger ut sådant, så har vi ymska uppgaver.
så är det att vi färre helt och inte äknar kraft. Alltså så att det handlar om mission, så handlar det också om att vi färre till att det är en god som sänder. Det kan vara vanta mycket vid kvörst och jag kan bara tänka att döma att nu har vi ett värre och ett förordliga penar, fittar, unga jätter. Och det är inte nämnt att vara unga, penar, fittar, jätter. Vi är Addis Abeba. Det dröns nu är här alla tyna, männen är här alla tyna. Renna ett av man vill ha färd ut av man och Och det här kan vara öjliga möten mycket för unga förska jätter uppleva det. Men vi trycker oss att vi är alltså att god är och arbetsgivare. Att han sätter enkla vakt i bråkom här som det är nejåt. Och han ger bråkom där nej och kontakten här till människor som oss nu kunde välja bråkom. Då har vi gängt ut i ymste. Men det skiljer väl att också detta är det farligt och sätt man liv i våra. Ja, det gör man först. Det är så riktigt att ganska förklara för dem som är hemma. Och som helt nämner till att man väljer synd för äldre om man vill hålla det långt. Men hvis man inte är god vi, alltså hvis vi inte har det trunna, så har vi tvär en och vägar. Då jag tar det ständigt jobb och släser i fjärnastöv och inte har några idé om vad du själv ska göra. Men så är det god som kan komma och hjälpa. Hvis det var bara i egnom måte, så var allt det inte görligt. Då så hade du kräften att minka och så hade det varit unga kräfter. Och sen vet jag att man har följt sig hemma, bakland i hemma, det är det viktigaste. Det är det viktigaste. Det är att det är folk hemma som stod och minnas det under bönen. Det är det som gör att man så kan föra värder och styrster ut i nekva trobar uppgavar. Så det är som för min part i förhåll till det. Och det är den här tryggven och på att god är vi. Och det är han som sänder, så är det han som styrs för. Ja. Men det kan jag. Men det här bøken her, øyner her, som dere kan lære noen kveld. Maria er brønne. Hun prøver å gjøre. Øyne ganger rundt når det er sunt, når det er vi Men andre er klagsvig, så henter han. Og hvis dere har tikkene øyre til bøkene, og har kjøpt henne, og stedet hittelen, eller dere vinker henne øyrene, prøv til Facebook, her flere som øyene, i Vøyta. Det jeg har sagt med øyene. Amazon, Rydurak. Rydurak. Det her er dansken Rydurak. Ja. Ja. Av 40 kroner. Ja, kostar en bøyler. The Road Lost, no, The Road of Lost Innocence. The True Story of Cambodian Heroin. The Road of Lost Innocence. När jag tycker så vill färra. Det bruk för dig om. I Etiopien, i Kambodja, i Afrika. Det är något som kan också ha sagt också. Eller också som du reflekterar över. Vad gör det om man får för hoa färas det? Vad ska? I allt är god, han är så fantastisk. Han leder släckte allt upp för rabbarna väg. Ta den. Jag var en talvar gammal och drömde jag om att jag ser att det här som om mitt näck svörstbött. Och jag gick inte till drömmen allt. Och jag blev via sida med den svörstbötten, men jag såg redan en annan trä som växte till. Så tänkte jag alltså att det är väl för ut första fjär, det är väl något tjuvar, det är helt ordentligt väl. Jag är nu och danna och allt det där. Men jag finner att det bara går som minne och minne då. Så blev jag så glädjande där jag läste en bok.
Og da sier det sånn her at han hukte og bøkhetlen til en mann som arbeidde godstrykje. Og han sa bøkhetlen til honom, da han skriver noen bøk, så sier han, han var 25 år gammel, da han bare gjørte en trygning av tog som god er at han skulle gjøre. Så jeg har ikke kommet en trygning enn, så jeg har gått i vant. Vad jag har visat att vi får, jag sa det, hate low relationship till Afrika. Man hatar det att det är så ont, det som man upplever, och som man älskar det här människa löga som ständer det. Så det är, jag sa det, ett dilemma som man ständer det i östen. Man kan inte lära vara. Hur ser det, Paulus säger, kärle och tvinga mig affär. Hva skal han si? Hei. Jeg husker om at bordellene her, nå snakker jeg om din ungbøten, eller lydelbøten og jenter som ungere, men er det nek som blir på veien, er det nek var jenter som blir på veien, da det innan fjetter, og det nek bød som blir født inn og gjetter i løyve, og hva hendte vi tar imot? Ja, altså jeg kan si fra Etiopien og Gossør, at det ødelene ikke var jenter som vil ha bød, de bøttene, de var ofte selv, hvor jeg er givet ut langt en annen. Og når jeg har kjent noen til at jeg bor på veien, så var det absolutt vurs til å utløte livet av gøttene. De hadde ingen annen sjans til livet av gøttene, og bytte, sitte og bytte av sine bøttene, og håpe at få mer til munnen. Men jeg var givet uten tørre bøtt, ganske til omkring familiene ansatte. Men når jeg blir på veien, så er det enda mer særst og utsett. Så är det faktiskt nästan ungan chans. Du män vill inte gifta sig med kvinnor som har åt böt. Då vill jag gärna bruka dig. Då vill jag gärna häva dig. Men då vill inte häva dig om jag finns i böt. Och fyrbygging och annat här känns nästan inte. Så ja, alltså jag är till öppen och gossar över en nekv bötfött som fyllt sig av missbruk. Og i Liberia blir også nekbøtten, og også nye på Svana. Og fostertøkket en straffer. Du kan ikke tøkket fostertøkket. Da vi kom til på Svana, så får vi til skola. Så får vi til å lære om mentene. Og så får vi ut til fangselet av Vidja. Og det første døltene vi kom, så var det så utrolig at jeg var unge jenter. Og spurte hva det var unge jenter gjør det her. Tog jag så så fittar ut och där så är ju utla vara kriminella och några mata. Nej, det var tog jag där hette typ illegala fastertök. Så kom vi in till en ära dolt, här var näck för gamla kom. Då vi mamma syster fitta, gamla ommer sig där. Så borde kat där just det var så inte kriminella ut. Jag huxar jag på en vet jag ganska tog det. Hade ganska sällt också narkotika också tabletter eller också. Och det var det här som hette fram på postertök. Så det är nekv. Nekv. Alltså, handan heter här. Handan kvinnelöv. Alltså, åkara mörlöv. Vad är det som det ger vi och? Bäga av ögonen och ör. Av pojnen. Och sorg. Och glädje. Jag hade inte vet att jag nästan kan ögonen och att åkara mörlöv ger vi och som kvinnor. Ja, det som jag har lyst om human trafficking och böcker och sådana poster som jag gör om det så har vi faktiskt lyst om en farm. Och i Bulgarien. Det är så snart att i Grekland är prostitution lovlig. Så Rannik för prostitution för fram i Grekland. Och här uppmuntrar man inte unga dröntjur till affärer av bordell. Det är vanligt att en agent gammal dröntjur för till sin första tur av bordell och i föringardagsgav. Och för ganska samman vid pappasynnon eller appasynnon. Och det som händer här är sånt att det är en kvinna som är human trafficked, alltså säljt där.
Särliga ur säljare eller första refraktare är lovliga in i Grekland. Från Bulgaria, Armenia och till nästan London och Östeuropa, Ukraina. Man ser att det är en särlig efterspårning efter till ukrainska kvinnorna. Och till hon så vöker. Och tack på nekvar på vägen. Det som man så akkurat har funnit av. Det är att det blir alltid fraktare in i Bulgaria och Armenia. Här där öja bötterna. Alltså för det. Och här hade faktiskt farmar. Här hade bötterna var född och säljt in i vattnet på den rinkar. Och de alla benen. Så faktiskt är det sölan, alltså människohandeln fortsätter bara. Och nu. Vi tar en bøtten som er uslid av menneskehandelen. Altså, annars har jeg hodet bare nevnt et haktale fra Danmark. Og i 2011 er det 36 kvinner i Danmark som er kommet til politiet. At noen som har en sak, altså 36 saker er kvinner som er selter til Danmark. Atler, utan øyn, du sender høymater. Man ser att till 40% chans för att man blir sent hem att så ständer bergmämren fyra till att komma hem. Så en av dem kvinnan, en av 60, slapp av värvärande i Danmark. Tjockt en familjesamföring till en familj på Danmark. Det är det som Danmark får kritik för i samband med human trafficking. Hvis vi skulle snakke om tøl, så sier jeg at det er om det blir 22 millioner kvinner oppad i trafikken. Vi snakker om 22 millioner. Hvis man snakker om hvordan det er prosent, så sier jeg at det er 8% som blir bjerget igjen. Og, men det er kastet mer og mer ljøs i Nivda, og det er flere og flere organisasjoner som får ut nå, og det er ikke arbeid som nå blir gjort i Østene. Alltså detta arbete där hjälparbete växer också kött till 1980 utan att kämra av ett politiskt stöd i östne. Och det är här som vi är i östne och där. Det är den stora den största industrin som vi har här som det mest pengar det är vi snackar om miljarder av pengar för människohand. Och det skjuter oss växande i östen. Ja. Okej. Okay. Jag vill ha gjort oss så att det var huvud till att göra en gav i kväll. Fjörsten dag, när jag tar halva maj, tar färre några folk till Kambodja. Elisabeth Fröjsen är städer. Nästa månad i maj. Och jag färre några östen. Så ta så vid att samla pengar in på kvällt östnet till det här vid att lugga som ja, ett symboliskt belöp östnet till att geva ta med visen för att lika båtja och vet om de kan få äga och ha det här som vi vet ha snack om ikväll och så geva ta med ett symboliskt belöp för oss. Så läser vi, det är inte bara att vi sitter här och snackar men vi säger vad ska vi kunna göra östnet också, slutsintra. Och Elisabeth på samma mata, hon arbetar eller hon har samband vid trafficking här i Östne, sisters home, som de kvinnor här, att hon i Östne kan ge ett belöp här. Det handlar inte om ett störst belöp, det handlar bara om att byta i en parsre av. Och det är samma som Jamer i Liberia nu i Östne, vid arbetar vid trafficking. Det är myndigheterna som börjar, jag visste inte nog klart vad det var, men vid arbetar i Östne vid trafficking och undervisa ut och ha seminarier ut i Östen. Det är det som är Östen att handla allt det här. Jag ska pengar till för att kunna få in och hjälpa i Östen. Så det har fått ett huvud till under nästa sanche. Och så färg är att ända kvällt. Yeah.
Låt oss först be för de gåvor som inkomna i kväll. Jag går i himmel så god och färg. Jag tackar för dessa gåvor som vi har funnit i kväll färg. Färg, tack för det att det är folk som vill ge färg till detta arbete. Och färg byts innehållande om att sikna dessa gåvor. Och färg att dessa gåvor må komma till den rätta mottagaren färg. Färg, hjälp och lära oss om färg. Bara vara ambo i tunn i hånd och såläs att ta i böt. Tack kvinnor och tack jenter som i kväll blir ensamhattlar, bängnar och ganska dotcha av dessa missbruk som får fram på nu. Vi är vojt vid det sjön i kväll, men vi kan ganska hjälpa någon år. Hjälpa och kunna vara en pastor av dessa. Tack för det. Amen. Ja, akkurat bibelbøk er fantastisk. Den der bibelbøken er fantastisk. Men hun er ofte torskilt. Og selv om det er en torskilt, det er som vi har lyst i 8 år, bare hebraisk og grekst og annet, for å kunne skilje noe av oss. Men det er allikevel noe som vi andre løykfolk bare kunne føre og få glede av oss når jeg leser. Og Johannes evangeliet kapittel 8 leser vi ut. Om farsierne så kom vi en kone og så var tykken i håret. Vi kunne umynda åkken at det kom at reende vi henne i kjøkken gøtene. Og her har folk steget fram vi og røpt og spottet henne. Og det er også røpt åkvannsår etter henne. Følgte vi disse kvinnene, så kjenner henne vel. Hun var tykken i håret. Kjenner du sorgene av skommene? Utkast. Hver er vinner? Hver er stå? Er stå i fjeldene? Fram i venen som råper etter henne? Tog du for skomme av henne? Tog jeg til vindkånda tog? Etter krekket du hjertet for gardinen her, du tårer ikke stande fram. Farsierne tar stittlene framfor Jesus. Og etter Moselovene så skal kona støynast. Jesus han bodde sin nyer og skriver i hjørnet. Så røyser han seg og sier, «Tanna tykken som røyner er, kaste fyrsta støyne.» Og så bodde Jesus sin nyer at røyner for tred og skriver i hjørnet. Da han røyser seg etter, ta ånden her. Jesus sier vi henne, «Det omfølte ånden til.» Hun sier, «Nå i ånden.» Og så hese var sikna i årene, heldur ikke etter omfettel til, fær og synd ikke mår. Hesen er den Jesus som vi boa, en var sikna ved båskaver om Jesus som brøyder og fyrer over menneskjøn. Menneskjøn som gjør seg stunder og stekker av i hans herre føtter. Det bæra Jesus som kan brøyda menneskjøn. Og vi er kattla i til å fære sted, og boa henter Jesus for øtlen folkeslån. Och så säger Jesus och Matteus att han ska vara vi och kon alla dagar allt det är aldrig ända. Det är ivalets folk som nu sitter och rustar vid hötten om att de hör vad de säger. Helst i kväll tar vi det och östna hörstet till er som vi har hörst i kväll. Tog ett av tidigaste av era ser naivt. Tog att där vi har hörst om alldeles elend i hötten och inte alla händer önskapning. Att det är förfylltning av de kristna, nätöker, sexuella och agänker. Och kvinnor som vill stöjna i det dejes. Inte tog det här av det snäga. Men det tog det här att bli nätöknare av mannen. Så blev det här stöjna i det dejes. Gud så kunde vi lätta akkara lov och Jesu händer. Det är bara att jag vet här var inte annan alternativ. Det är en ången annan religion som bor en frälsare som händer. Som hände Jesus Kristus som kom och sett i åkken i frälsa. För att döma ju dig. Hände Jesus som älskar i hända hem. Sån äg vad han gav sin egna son. Till att dödja för åkra synder. Jesus han kan bröjta i stönhjärsta. Till att köthjärsta. Han kan bröjta ej i åkra så vi suttar. Hända hem i kärlekans ejon. Som ger människan ejmar händer och stärskar fötter att renna öronter för sig.
Kvön skall senta, kvö vill färas det. Det är spurning till ögon och kvön åkara. Och det. Låt oss bya sen. Jag går hemma så god och färger. Tack så för att jag kvällt och färger. Tack för att vi var så många som kom samman i kvällt. Tack för den där fällskapen. Så vi har bruk för fällskapen. Vi har bruk för att vara samman och styrka kvar i ära. Så lär att vi kunde stanna styrka i färger. Och du tänar sig som du sänder oss ut. Du sänder oss ut önsmöld. Du vill täva det att vi stannar samman om någon annan. Och färger att du också vill täva det att det är bönen som ber oss om färger. Så byter du om att sikna på någon stöka när oss nu då vi får ha i matur kväll. Vi är tjocka oss. Och vi byter oss innerlig om att hjälpa oss att gå i mig till görsten och kära. Således att vi inte fattar fort men att vi röjsas färger. Att vi vill röjsa oss fyra Jesus särskilt. Du tar er och tar ber till att vara till siktningar. Bära för ögon, ögonast av ögon. Och vi kunde göra det ögonen i köknet om med folk färger. Tack för att du har siktning till oss. Och i Jesu namn. Amen. Så säger vi tack för ikväll. Och så vill jag gärna, hvis onker hever en sang, om man säger mig till.